Saga Norén, länskrim Malmö. Kriminalpolitik. Är de i Sverige eller Danmark? Det är enkelt. Halvdelen ligger i Sverige, och den halvdelen ligger i Danmark. Du hjälper oss alltså. Jag försöker rätt mycket faktiskt. Vem är du? Lika inför lagen är det första, så finns det fyra kvar. Frågan är vilka. Och varför är du mig? Dansk medborgare. Anmäld saknade Köpenhamn igår av Nathalie Anker, hennes fru. Du kommer att få en dansk kollega med dig. Saga Norén. Jag har hört hon är direkt oegnet till att vara vid politiet. Det var där det sett Martin in, var det inte? Vi har ett rättssystem, man kan inte sätta sig utanför det. Min mamma är här. Jag har inte träffat henne på 20 år. Om du inte är intresserad så kanske din chef eller dina kollegor är det.